Programmet presenteras av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre. Så nästa kuppen är 2 dagar. Vi kör 4. 27 klubbar och 72 lag. Nästan 1000 barn som kommer att spela fotboll. Härligt jobb, Marion! Det blir 140 matcher. Fotboll, det är så kul. Det är det bästa man kan göra. Det kräver en hel del arbete och vi är många som hjälps åt för att få det att funka. Då får ni medaljerna här. Vi har ett sekretariat som tar emot lag och vi har matchvärdar som ser till att allt går bra till. De bedömer också lagen, ledare och så i fair play. Och så har vi kiosk och grill. Sen har vi alla ungdomsdomare, superviktiga. Då börjar vi uppvärmning, 2 led. Vi kan köra på linjen där så kör vi jogga igång och lite fram och tillbaka. Det bästa med att spela fotboll är nog så här kompisar. Och det är roligt att vinna för att ja, det är roligt. Men ibland behöver man förlora. Ja. Man lär sig att förlora också. Det är jätteroligt att vinna. Vi vinner ju ganska ofta. Upp, Flora! Tryck upp, tryck upp! Bra, Laima! Utmaningarna är väl att när allting är ideellt arbete så kan man ju kanske inte riktigt kräva att alla ska ställa upp lika mycket. Samtidigt som att det ofta behövs för att få ihop en kupp till exempel. Jag ska kolla om det kommer en domare här på plan 8. Det saknas en domare. Matchen blir om 5 minuter, det är lugnt. Det är lugnt. Så det kan vara svårt att få vara den som är lite tjatiga som får ringa och jaga folk och så vidare. Jag tycker de gör ett riktigt bra jobb. Tält med massa drickor och påfyllning innan match. Och så att man får piglin sen också. Riktigt bra faktiskt. Kolla nu! Ja, jättebra, Marion! Det är ju glädjen, tycker jag, när tjejerna är roligt. Framförallt att se att de blir bättre hela tiden och utvecklas. Både som människor och som fotbollsspelare såklart. Du försöker sätta ut dem på kanterna. Det tar ju tid, det gör det ju. Men det är ju definitivt värt det. Nu när man ser det här runt omkring sig, hur roligt folk har, alla barn, alla föräldrar, att vi gör det här tillsammans. Bra kämpa! Bra kämpa! Då känner man verkligen att det är värt det. Det är därför vi håller på. Det är kul. Det är jätteroligt. Programmet presenterades av Folkspel. Tillsammans gör vi Sverige bättre.